så försiktigt när ingen tänker på det så tittar du på det här kortet. Ser du det kortet? Mm. Vad är det för kort? Över 8. Ber personen i fråga lägga in det här tillbaka. Då lägger du det här. Psykologi. Här är ju min alldeles egen drake. En så kallad västerländsk drake. Han är väldigt liten, bara 300 år gammal än. Men han kommer att bli större när han blir sådär 500-600 år. Han kan spruta eld så han har mental... Jag tror jag vet det. Ja, det är väl. Ja, om han är med. Vad är det du har då? Du har lika. Lika med.